Hej alla allesammans och välkomna till den här kursen i data. Eller som jag brukar säga, datoranvändning. Ja, förra gången så fick vi ju lära oss att starta upp datorn. Och idag ska vi ägna oss åt den del som jag tycker är allra mest spännande, nämligen internet. Eller World Wide Web, som det också förkortas. Och internet, det är ju en källa till enorma mängder kunskap och information. Och det som är trickigt här nu, det är att man ska lära sig hur man ska hitta det som man är intresserad av. Så om alla startar upp Google nu här först, och så går man in på översta raden och skriver i det som man är intresserad av. Och då kan vi till exempel ta GROUPSEX, gropsex, och så trycker vi på enter, va? Som vi lärde oss förra gången. Och då kommer en lång lista upp här på mer än 12 miljoner träffar. Men oftast är det ju bilderna som är mest intresserad av, va? Och då finns det en liten finess längst upp där man kan välja visa bilder. Så då gör vi det, va? Då trycker vi det. Så ja. Och vips har du en massa intressanta bilder på skärmen. Oj, oj, oj. Ja. Ja, jag förstår vad ni tänker nu. Alltså 12 miljoner träffar, det är väldigt, väldigt mycket, va? Men då kan man lägga till ytterligare ord så att man avgränsar sökningen. Till exempel så kan man skriva då end big, end black, end cock. Och så där, ja. Och vips så var man nere i bara 4 miljoner träffar, vilket är betydligt mer hanterbart. Ja, jag fattar vad ni tänker nu. Man behöver såklart inte söka på just gruppsex. Det är ju helt fritt utefter vad man har för intressen här i livet. Det kan vara våldsporr eller analsex eller någonting annat som man är nyfiken på också. Ja, till exempel vad du är intresserad av. Politik. Oj, ja, det var lite udda, ja. Det var lite udda. Ja, men det finns säkert någonting om det också. Ja, ja, ja. Men allting är tillåtet på internet. Det är ju det som är själva grundtanken, så att säga. Ja, och sen finns det en annan rolig möjlighet också ute på internet. Det är ju de här så kallade sociala medierna. Och då, jag vet, det första man tänker på är ju då sexkontakten och knullkompisar. Men jag tänkte att för omväxlings skull så skulle vi gå in på ett annat forum som heter Facebook. Ja, det är engelska och betyder ansiktsbok. Ja. Och om vi då till exempel här är, ja, vad heter du till exempel? Ingbritt. Jaha, vad trevligt. Ja, då skriver vi Ingbritt här och Svantesson, ja. Ja, men då skriver vi det. Ingbritt Svantesson här, så söker vi och så ser vi då att där var det ju, ja. Så går vi in där. Och sen är det överst en bild på Ingbritt. Och jag måste säga att du ser ju mycket snyggare ut på bilden än vad du gör i verkligheten. Men det är bra, det är så man ska jobba. Det är så man ska jobba, det är så det går till. Och här kan jag också se dina vänner då, va? Och bilder och så vidare. Alltså det som är så roligt med Facebook då, det är att man kan kommentera varandra. Och ja, om vi tar till exempel en kompis till dig då, vi kan ta Barbro till exempel här, va? Ja, så det var din dotter, ja, vad trevligt. Ja, ja. Vi kan ta den här bilden när hon sitter på stranden. Och då kan jag skriva något kort och kärnfullt bara här. Till exempel, hej ditt fula fetto. Då. Så väntar vi lite, va? Och redan där är det tre kommentarer, förstår du? Ja, som ni märker, alltså internet är ett sånt otroligt snabbt kommunikationssätt. Ett annat roligt forum är ju Twitter. Twitter, där kan man gå in och hata varandra. Väldigt kort och koncist, en eller två meningar bara. Det är alltifrån att man kränker varandra lite grann eller till att man deltar i ett större mobbningsdrev eller och så. Och du som var intresserad av politik där, för dig kan det vara bra att hålla koll på politikernas Twitterkonton ifall du skulle vilja framföra dödshot eller allmänt politikerförakt eller och så vidare. En annan rolig möjlighet är ju faktiskt som en stor källa till både kunskap och underhållning faktiskt är ju YouTube. YouTube, det är alltså engelska och betyder du rör. Ja. Och det kan vara ganska roligt att gå in där och kolla på om man vill se någon på någon avrättning eller någon misshandel eller någon större olycka eller och så vidare. Och där finns det också sådana här kommentatorsfält där man kan gå in och kommentera. Så om det är någon artist som man hatar väldigt mycket, va, så är det ju smidigt att gå in där och skriva någonting kränkande tillsammans med andra.
Jaha, flickor och pojkar, då känns det som att ni är redo att kasta ut på internet. Jag önskar er lycka till, va? Och ni kan väl kanske hålla utkik efter mig eller mitt alias, sugna, välpumpade Cindy. Tack så mycket.